Funkar det? Då så. Idag ska det alltså handla om morfologi för hela slanten. Och det vill säga då grammatiska kategorier och former. Det handlar ju i vissa språk väldigt mycket om böjningshändelser. Men i andra språk inte så mycket om böjningshändelser, eftersom det inte finns lika mycket böjningshändelser i alla språk. Så blir ju det här lite olika relevant beroende på vilket språk man studerar. Jag kommer inte att ge fruktansvärt många exempel på former ur språk. För det skulle kunna bli hur mycket som helst. Och ska man bara välja någon enstaka form så blir det lite, vad ska vi säga, lite svårt att ge exempel från främmande språk, för det är bara vissa av er som liksom kan relatera till dem. Så jag har undvikit det i största möjliga mån och försökt att hämta exempel från svenska där det går. Utan det jag vill göra det är att prata lite kring de olika termerna och kategorierna och försöka förklara vad kategorierna står för. Och sen då så får man gå till sitt eget språk och lära sig då vilka böjningsändelser som man lägger till orden i de här kategorierna. Men då har man fått hjälp på traven att förstå vad kategorierna representerar. Vad de så att säga bär för funktion och betydelse, de olika kategorierna. Och om vi börjar då med morfologin, så är det en, är det formlära. Läran om formerna i språket och läran om hur morfem, som jag nämnde förra gången, hur de kombineras ihop till ord. Där finns det lite oenighet om hur mycket som ska räknas in i morfologin. Om det bara är böjningsformer, böjningslära, eller om man också kan räkna in ordbildning som en del av morfologin. Och det är olika traditioner i olika språkområden. Och det här med att ordbildning då kan gå till på lite olika sätt, det nämnde jag egentligen förra gången, så det behöver vi inte säga så mycket mer om. Men det viktiga här är då att komma ihåg att böjningsläran är central då för morfologin, och ordbildningsläran uppfattas ofta som lite mer marginell. Och när det då gäller att böja ord i språk, så de språk som har böjningsformer av någorlunda omfattning, de brukar då som regel ha de här tre typerna av större block, skulle man kunna säga, av böjningsändelser, böjningssystem. Dels då så har man konjugation, det vill säga böjning av verb. Sen har man deklination, som innebär böjning av nomen. Och då i sin tur så betyder då nomen substantiv, adjektiv, räkneord och större delen av pronomen. Inte riktigt alla pronomen, det finns pronomen som inte böjs. Men de pronomen som böjs hamnar också här. Och sen då så finns det komparation. Och det är en liten special variant då av böjning just för adjektiv och adverb. Det här är grader. För som ni ser så ingår ju adjektiven, det mesta av adjektivens böjning hamnar ju under deklination. Så det här är då ett litet tillägg för adjektiven, att det finns även komparation. Och så här ser det ut i de flesta språk som ni antagligen då råkar ut för här hos oss. Men jag kan inte garantera att det ser ut så här i alla språk. Jag kan för lite om japanska och kinesiska framförallt för att våga säga något om dem. Så att där behöver det inte se ut så här. Och om vi tittar på världens språk i övrigt så finns det många språk där det inte ser ut så här. Så att det här är en modell som fungerar bäst naturligtvis då för de språk som är släkt med våra språk här i Europa, de indoeuropeiska språken. Men också för en del andra språkfamiljer eller språkgrupper som är relativt, ja, ligger relativt nära man tittar på system då, hur systemet är uppbyggt. Men sen finns det andra som har väldigt avvikande system. Mera exotiska språk ur vårt perspektiv då, där det här inte riktigt är tillämpbart. Så det får man vara beredd på, att det kan se olika ut i olika språk och olika beskrivningar. Den första då,
av de här tre, deklination, som då handlar om substantiv, adjektiv, pronomen och räkneord. Där är det då vanligt att det finns böjningsformer för de här olika sakerna. Genus, numerus, kasus, bestämdhet. Det sista kanske egentligen inte borde vara med, för det är inte lika vanligt. Utan det som är vanligast är genus, numerus, kasus och bestämdhet. Naturligtvis ser det väldigt olika ut i olika språk. Vissa språk har inte genus. Finska har inte genus. Vissa språk har inte numerus. Kinesiskan har inte numerus, till exempel. Vissa språk har inte kasus. Engelskan har inte mycket kvar av kasus. Svenskan har väldigt lite kvar av kasus. Även egentligen då de romanska språken, franska, spanska, italienska, har väldigt lite kvar av kasus. Medan latinet, grekiskan, ryskan, arabiskan har gott om kasus. Så att det varierar. Och det här med bestämdhet, alltså om man har bestämd artikel, bestämd form och obestämd form, det varierar också. Så att majoriteten av de här europeiska språken som jag räknade upp just har ju detta. Arabiskan lika så, men ryskan har det inte. Japanska och kinesiska vågar jag inte riktigt uttala mig om. Och när det gäller att skilja ut personer och ge personer speciella böjningsändelser, eller att skilja ut varelser, och då får man alltså med djuren också, människor och djur, då blir det varelser, och ge dem lite speciella böjningsändelser, det sysslar då en del språk i världen med. Ryskan till exempel har en del sånt för sig. Medan under genus där uppe, där har jag också satt upp något som heter sexus, som svenskan har. För i svenskan så har vi ju inte de här traditionella genusen, maskulinum, feminum och neutrum. Och då kanske vi kan bläddra till, nej det kan vi inte göra. Vi håller oss till den sidan. Om vi tar till exempel tyskan, så har ju tyskan maskulinum, femininum och neutrum. Franskan har bara maskulinum, femininum. Spanska, italienska på samma sätt, bara maskulinum, femininum. Arabiskan också. Och då innebär det i de språken att väldigt många föremål, saker, är maskulina eller feminina, har då ett genus. Men det där är bara en grammatisk grej. Det är ju inte så att de är särskilt manliga eller kvinnliga, de här föremålen. Utan det handlar bara om böjningsformer och ändelser i språket som språkligt system. Medan då i svenskan så har vi det här med han och hon, som vi bara använder för människor och eventuellt för några husdjur och sådär. Men där handlar det alltså om manlighet, kvinnlighet, han, hon. Till skillnad från franskan, il, elle, som används även om saker. Så att där finns det inget sånt här pronomen som specifikt då bara betecknar människor på samma sätt som han och hon i svenskan. Och där får man det här då att il och elle kan ju betyda den och det också. Medan vi på svenska då hanterar det här på ett lite annat sätt. Så att genus är då en grammatisk kategori, rent grammatisk kategori. Det handlar om att man tittar på böjningsformer i språket och kategoriserar då i maskulint, feminint och neutralt. Medan sexus handlar om att man tittar på kön, biologiskt, och då framförallt hos människor. Och delar in på något sätt då i språket i manligt och kvinnligt. Och där kan det uppstå konflikt i svenska. Alltså om man har både genussystem och sexussystem i ett språk, så kan de komma i konflikt med varandra. För till exempel om vi har ett butiksbiträde, så är det neutrum i svenskan. Och sen så ska vi då säga att ett butiksbiträde i en affär på Hisingen blev nedslagen eller gett. Och det där är inte helt lätt. Kommer de väldigt nära varandra, de här orden, så vinner som regel det grammatiska genuset. Så att ett butiksbiträde har blivit nedslaget kanske vinner oftast. Men blir meningen väldigt lång, så att det här adjektivet eller participet kommer på slutet väldigt många ord emellan, så kanske man mera då får en känsla av att det är viktigare med
det naturliga könet hos personen i fråga, att butiksbiträdet då inte är ett föremål utan en person, och då säger man kanske butiksbiträdet i den och den affären vid det och det klockslaget och så vidare blev nedslagen, och då har så att säga sexus vunnit över genus. Ja, om vi går vidare sen med de övriga kategorierna, så har jag givit dem egna sidor här. Numerus, antal, betyder ju det på latin. Där opererar ju de flesta språk som ni kommer i kontakt med singular och plural. Att det finns en pluraländelse, och som regel så har singular då ingen särskild ändelse för det, utan det är utan ändelse, plural med någon ändelse. Men det finns då språk som har ytterligare numerus, och det vanligaste då är att det finns en form som heter dual. Och av de språken som ni studerar här så tror jag kanske bara att det är arabiskan som är aktuell för det här då, att ha dual. Och då finns alltså en särskild böjningsändelse som man lägger till nomen, substantiv, adjektiv och så vidare, när det handlar om två stycken av någonting. Det innebär ju att man inte alltid nödvändigtvis måste ha med siffran två i sådana sammanhang, utan ibland så kan man då helt och hållet förlita sig på böjningsändelsen på slutet av substantivet eller adjektivet för att signalera att det handlar om två stycken. Även verben böjs då, så att det finns särskilda böjningsändelser när det är vi två. Nej, förlåt, inte på arabiska. Men ni två finns och de två finns som böjningsformer på verb också. Andra språk kan se annorlunda ut. Det kan finnas ännu fler ovanliga kategorier. Många av de språk som ni kommer att komma i kontakt med har någonting som heter pluralitantum. Att det finns vissa substantiv i språken som aldrig förekommer i singular. De har ingen singular form. Utan man måste då använda pluralformen även när man talar om ett enda föremål. Vi har inte särskilt många sådana i svenska. Vi har egentligen bara de som står där, tror jag. Och sen kan man fortsätta när det gäller olika typer av byxor. Där kan man komma på då ytterligare kalsonger och trosor och lite sånt här. Som vi kan lägga till. Men det är ju samma typ som byxor alltihop där. Så att det är glasögon och löständer, och så är det olika sorters byxor. De talar man normalt inte om i singular. Glasögon går inte, även alltså om det bara är, ja, man säger ett par framför då glasögon. Glasöga, det blir något helt annat. Det är inte samma sak längre. Så att glasögon har ingen singular form. Byxor, där kan man ju höra ibland folk säga en byxa. Så det är inte helt uteslutet, men det är lite ovanligt. Shorts tror jag inte ens går att sätta i singular. I många andra språk så är det här en jättestor kategori med många substantiv. Så det här är viktigt att känna till, att den här typen av substantiv finns. Och redan i engelskan så är det ganska gott om dem. Som sax, scissors, står ju i plural till exempel. Ja. Sen har vi då det här med kasus. Och svenskan har ju väldigt lite kasus kvar, får vi säga då. Svenskan hade kasus i äldre tid. Vissa av språken som ni studerar här har inte nästan några kasus kvar, medan vissa andra då har en hel del kasus, väldigt mycket till och med. Och då är latinet, grekiskan, ryskan, arabiskan, de som har gott om kasus former. För här handlar det ju just om former, böjningsformer av ord. Och nominativ är samma sak som grundform. Alltså det är ordets grundform. Och i meningar sen så fungerar nominativformen som subjektet i meningen. Akkusativformen då, i den mån det finns sådana former, men vi har ju honom och henne och mig och dig och sånt där i svenskan. Så används de som objekt i meningen, direkt objekt brukar man säga i meningen. Det kommer vi tillbaks till när vi ska gå igenom satsdelarna nästa gång. Och på grund av att den här akkusativformen finns då i många språk,
som latinet till exempel, och latinet har varit väldigt tongivande för grammatisk terminologi, så talar man då tyvärr ofta om akkusativ objekt. Men det blir lite konstigt att tala om akkusativ objekt i språk som inte har någon akkusativ form. Så därför kanske man helst inte ska använda den termen akkusativ objekt, utan vänja sig vid att kalla det direkt objekt i en mening. Men det kommer vi tillbaka till. Och det direkta objektet står då böjt i en akkusativ form. I de språk som har akkusativ former. Och det är ju egentligen då, återigen, de som är räknade upp, latin, grekiska, ryska och arabiska. Genitivform är det fler som har. Där har ju engelskan, ja förlåt, tyska glömmer jag nämligen också. Jag ber om ursäkt. Tyskan hör ju till de språk som fortfarande har en försvarlig del böjningshändelser. Och där finns ju då även akkusativ form förstås. Genitivform, precis som svenskan då, har s-et. Så har engelskan och tyskan något motsvarande. Medan franska, spanska, italienska saknar även genitivformen då egentligen och uttrycker den med de eller de, di och så vidare. Och ryska och arabiska har genitivform, en böjningsändelse. Och här kan vi se då lite grann att svenskan har haft mera av sånt här med böjningsändelser. För vi har en del stelnade uttryck som har överlevt. Och där sådana här ändelser då faktiskt används än idag. Men det är ju ingen som är medveten om dem. Alltså de finns bara i de här stelnade uttrycken. Och man kan knappast påstå att det är någon riktig genitiv form. Eftersom den inte används alltid efter prepositionen till då. Utan bara de här uttrycken till bords och till nöds och till sjöss. Där har vi ett S. Och det S känner vi igen som genitiv S. Så det stämmer ju så att säga. Men då var det alltså så i äldre svenska att prepositionen till, den krävde genitiv form efter sig. Helt mekaniskt. Men det har vi då slutat med. Och har bara kvar några stycken sådana här former. Dativ. Nästa kasus som de flesta böjande språk brukar ha då. Där används dativ för att uttrycka den ofta person i en sats, i en mening, som får någonting, som drar någon slags fördel av någonting. Och nu ska vi se, är det på nästa sida? Ja, då har jag. Vi kan väl gå dit med en gång egentligen och gå tillbaka eventuellt. För... Där har vi då det här indirekta objektet i dativ. Eva ger Sven en kola. Och nu har vi ju inga ändelser i svenskan. Så därför, därför blir det inga böjningsformer. Men om vi tar den här meningen på de språk som har böjningsändelser. Så skulle man då behöva lägga till en dativändelse på Sven. Och naturligtvis också en akkusativändelse på kola. För kola är ju objekt i meningen. Det direkta objektet. Precis som huset i den första raden där. Hon ser huset. Så huset i första raden, kolan i andra raden. Direkta objekt i meningarna. Måste då ha akkusativ ändelse i språk som har ändelser. Och Sven är den person som får kolan av Eva. Och ska då ha en dativ ändelse i språk som har böjningsändelser. Sen har vi ägare. Som uttrycks med genitiv ändelse eller genitiv form och får ändelsen s i svenska. Och där är det då på motsvarande sätt i väldigt många språk att det finns en genitiv ändelse. Det är väl den som har klarat sig bäst i många fall av ändelserna när böjningssystemet har naggats i kanten. Och här har ni då exempel på att man använder kasusen i deras inneboende betydelse. Alltså varje kasusform, böjningsform, bär så att säga på en inneboende betydelse. Har en inneboende funktion. Akkusativen har den inneboende funktionen då att uttrycka det direkta objektet i meningen. Och dativen har den inneboende betydelsen, egenskapen, funktionen. Att uttrycka det indirekta objektet, den som får någonting. Och genitivformen har en inneboende betydelsen att uttrycka ägare.
Så brukar det oftast vara. Inte heller här då, så är alla språk exakt likadana. Så det här gäller inte rakt över hela linjen, men det här är det vanligaste mönstret i språk, kan man säga. Och då används alltså kasusformerna med sin inneboende betydelse. Men sen finns det också fall då kasusändelserna används på andra sätt. Kasusformerna används därför att något annat ord i omgivningen helt enkelt kräver det på ett rent mekaniskt sätt. Och det är då man får lära sig att den och den prepositionen styr, brukar man säga då, det och det kasuset. Och har man läst tyska så har man kanske fått lära sig att rabbla ramsor med prepositioner. Att den och den och den prepositionen styr dativ och den och den styr akkusativ och sådär. Och i språk då som har kasus och som har prepositioner så är det väldigt ofta så att man måste lära sig varje preposition. Vilket kasus ska det vara efter en viss preposition? Medan i andra språk så kan det vara mer rationaliserat, så att det faktiskt är alltså att alla prepositioner i språket styr ett enda kasus. Och det är ju, underlättar ju betydligt om det är så förenklat då att alla prepositioner styr samma kasus. Men i väldigt många språk då så är det olika. Och i ja, latinet och grekiskan och ryskan till exempel, och tyskan, så är det då väldigt viktigt att hålla reda på vad varje preposition styr för något. Och det är inte bara prepositioner som styr. Det kan vara andra saker som styr. Och det här styr betyder egentligen då kräver. Prepositionen styr ett kasus, prepositionen kräver ett kasus. Och där finns det då egentligen ingenting i betydelsen som kan hjälpa en på traven, annat än ibland. Men det kan man inte riktigt lita på. Utan här är det mekaniska regler som gäller i allra första hand. Det kan också vara så att siffror styr. Efter siffror ska det vara något särskilt. Det kan vara att verb styr. Att det inte alltid blir akkusativ efter verben. Objektet, det direkta objektet. Som ju av så att säga egen kraft då står i akkusativ form. Då kan det vara vissa verb som kräver helt andra kasusformer än akkusativ. Och det är också sådär att ja, då får man mekaniskt lära sig det. Att efter de och de verben så ska det vara den och den kasusformen. Då ska vi se. Ja, sen finns det ju ytterligare kasusformer i vissa språk. Vokativform är en form som finns i ganska många språk. Och det är en form som används för att tilltala med. Och då lär det vara så att man i Göteborg uttalar du med ett ö-aktigare ljud när man tilltalar, alltså i utpräglad göteborgska, att man säger dö. Och då skulle det då, till skillnad från du, det skulle bli liksom vokativ form av du, det här dö. För det kan man inte använda annat än just när man tilltalar en person. Men det är nog den enda vokativ form vi kan hitta i svenska kanske. Medan andra språk då har vokativformer regelbundet av precis vartenda ord, vartenda substantiv. Och sen finns det fler former, men de ska vi inte gå in på, latinens ablativ och ryskans lokativ och sådär. Det här varierar från språk till språk, så det måste man lära sig i det enskilda språkämnet. Sen hade vi det här med komparation då. Nu ska vi kanske backa och se så jag inte missade något här. Nej. Komparation. Där har vi då tre stycken grader av adjektiv. Och det man inte brukar veta ofta är att den första, den grundläggande graden då, att den kallas positiv. Så att ny är positiv form, nyare komparativ form och nyast en superlativ form. Och vissa språk gör det här med hjälp av ändelser, medan andra språk i princip aldrig gör det med ändelser utan alltid gör detta med hjälpord. Och återigen, de romanska språken då gör ju detta med hjälpord. Franskan använder det här le plus grand eller något sånt där, den största. Och det här är spanska exempel då, nuevo, más, nuevo, el más, nuevo. Men även på svenska kan vi ju göra detta med hjälpord.
Till exempel när orden blir väldigt långa, adjektiven blir långa som är intressant, då är det ganska vanligt att man säger att det här var mer intressant än vad jag hade trott. Inte nödvändigtvis då intressantare. Men det är framförallt när orden blir lite längre. Konjugation är då det tredje blocket. Och då handlar det ju om verb. Verben konjugerar man. Verben böjer man enligt vissa helt andra kategorier. Så att nomen har sina kategorier och verben har sina kategorier. Och de som är viktiga för verb, och det är inte sagt att det här är någon uttömmande lista, för språk är väldigt olika, så att vissa av de här kategorierna finns inte i alla språk, och vissa språk har ytterligare kategorier. Men det här är några som är väldigt vanliga. Person, att man böjer verb i person, det är ju okänt för oss i svenskan. Vi har ju inga böjningsformer som signalerar om det är jag som gör någonting, eller om det är du som gör någonting, eller om det är vi som gör och så vidare. Men jag tror nästan majoriteten av de språk som ni ska studera här hos oss, klar majoritet av de språken har just detta, att man böjer verb i person. Det är olika form om det är jag som gör något, om det är du som gör något, om det är han som gör något och så vidare. Tempus däremot kanske ändå är något som på ett eller annat sätt finns i de språk som studeras här, utom möjligen kinesiskan där man kanske hanterar det på ett lite annat sätt. Att det då finns ändelser i verbböjningen som talar om för oss om det är nu eller om det var då, redan har inträffat, eller om det är framtid, att det kommer att inträffa. Och sen kan det vara ännu mer finmaskigt det här systemet med tempus. Men det där brukar vara de tre grundläggande då, att man skiljer på nuet, framtiden och det förflutna. Aspekt är någonting som uttrycker om handlingen är pågående i sitt förlopp så att säga. Eller om process kan man säga också. Eller om den är avslutad på något sätt. En färdig helhet. Och det finns också variation, så att det här med aspekt ser väldigt olika ut i olika språk. Och vissa språk har tagit sig lite monopol på det här med aspekt. Slaviska språk, där är det här väldigt, en väldigt, väldigt viktig komponent av verbböjningssystemet. Det här med aspekt. Och det här med slavisk aspekt brukar då alltid komma upp så fort man nämner aspekt. Men det finns aspekt. Inslag i väldigt många andra språk också. Både i engelskan och romanska språken och så vidare. Så finns detta. Men det tar sig inte riktigt samma uttryck då som i slaviska språk. Och inte riktigt lika genomgripande. Sen har vi modus. Modus handlar om huruvida en handling är verklig eller inte. Och om den då inte är verklig så kan den vara overklig på lite olika sätt. Och då kan det finnas olika former för olika typer av overkliga handlingar. Det kommer vi tillbaka till alldeles strax. Och sen till slut något som kallas diates. Och det är det här. Ja. Det finns nog språk. Jag ska tänka till här lite nu. Slaviska språk har allt detta på en gång. Och det finns säkert många andra språk också. Det är bara att jag inte riktigt lika snabbt kan associera till dem. Men väldigt många språk saknar ju vissa också. Så att, Och diates står på slutet. Det är det här om meningen, satsen är aktiv eller passiv. Och det kommer vi tillbaka till. Sen finns det då ytterligare former i de flesta verbböjningssystem. Där då inte alla komponenter är aktiverade som ingår i det språkets böjningssystem. Och något som då ofta inte kanske är med i de här infinita formerna, det är just det här med personböjningen. Den brukar då lysa med sin frånvaro när det gäller infinita former. Men i övrigt då så kan det vara så att några av de där kategorierna finns med i de infinita formerna. Men det är också lite varierande då från språk till språk och från form till form vilka kategorier som
uttrycks i de här infinita formerna. Då kommer vi tillbaka till det alldeles strax. Person har jag väl egentligen redan sagt, möjligen tillräckligt om, att det här då handlar om det där med första, andra och tredje person. Första och andra är ju egentligen alltid de här jag och du, vi och ni. Och tredje person, där kan det antingen då vara liksom att man tänker sig ett pronomen, han, hon, den, det, och i plural dem. Eller så kan det ju vara substantiv, naturligtvis, som är subjekt till verben, och då hamnar verben i tredje person. Så när subjektet i meningen är substantiv, då är det tredje person som gäller. För man kan ersätta substantivet i meningen med ett pronomen i tredje person. Så brukar man kanske förklara det och tänka. Medan första och andra personen är verkligen reserverat då för det här mera pronominella, där jag och du, vi och ni. Sen finns det ju naturligtvis språk som man nämnde, som arabiska då till exempel, som har ytterligare dual här i. Så att då blir det en kolumn till. En kolumn där det står ni två och de två. Av någon underlig anledning så finns det ingen särskild form för vi två just i arabiska, men i andra språk så finns det också då, som slovenska till exempel. Där finns även vi två. Ja, tempus. Och då sa jag redan nutid, förfluten tid, framtid är de tre grundläggande. Och det är ju då sagt i vanliga enkla ord, nutid, framtid och förfluten tid. Sen så har man då grammatiska termer för detta. Och de är inte alltid exakt de samma. Utan här kan man också råka ut för variation mellan olika språk och olika traditioner. Presens är väl kanske inte något som inte används. Arabiska tror jag i och för sig, där brukar man tala om imperfekt och mena presens. Och det kan ju vara lite förvirrande. Att höra termen imperfekt får en nog som svensk då att associera till förfluten tid. Men i arabiskans fall då så vill jag minnas att det inte är så, utan att det faktiskt snarare bör associeras till nutid. Och i förfluten tid då, det är väl där som den största variationen finns i mellan olika språk och traditioner i terminologin. I svenska så har man då traditionellt fram till någon gång på 90-talet eller så talat om imperfekt. Men sen insåg jag när jag talade med lite yngre personer att man i skolan har gått över till att kalla det för preteritum i svensk grammatik. Hur många här känner igen preteritum från skolan? Här är det inte så många som jag trodde. Och hur många känner igen imperfektum från skolan? Det var ju majoriteten helt klart. Ja. Okej. Okay. Det kanske inte ens är så att alla läroböcker har gjort detta, utan det var kanske då de jag träffade på som hade en avvikande lärobok, jag vet inte. Men i svensk grammatik då så är det mer, är det synonymt det här preteritum imperfekt. Och i andra språksgrammatik som spanskan, om jag inte minns fel, så är det två helt olika saker. Preteritum och imperfekt. Och det finns då båda delarna. Olika ändelser, och de används till lite olika saker. Och sen så finns det perfekt, det här har gjort, och plusperfekt hade gjort i svenskan. Men här kan jag inte åstadkomma så hemskt mycket mer än att bara göra er observanta på att terminologin varierar ganska kraftigt mellan olika språk och olika traditioner när det gäller tempus för förfluten tid. Det finns också en term aorist som förekommer i vissa språkbeskrivningar, också då som ett tempus för förfluten tid. Sen har vi framtid, och där har vi termen futurum som man nog är ganska överens om. Sen har vi då det här med aspekt. Och då finns det lite olika distinktioner, lite olika uppdelningar som språk kan ägna sig åt. Man kan ha en särskild form när en handling är pågående, mitt upp i processen. Och där har vi ju engelskan som har en särskild progressiv form. Och lustigt nog så har somaliska det också. Och det används så gott som helt identiskt på samma sätt som i engelskan. Det är ganska lustigt. De är ju ganska, står ju ganska långt ifrån varandra om språken rent släktskapsmässigt, och ändå har de, råkar de ha samma typ av form. Medan andra språk då kan göra lite annorlunda uppdelningar.
Och här då, slaviska språken är då liksom berömda för sin aspekt, och ryskan då har böjningsform eller former av verb som är perfektiva och uttrycker att handlingen är avslutad, fullbordad, och pågående former som kallas imperfektiva former som uttrycker att handlingen är i sitt förlopp, den pågår, den håller på, eller den upprepas. Så att i ryskan så har den ena aspekten då, den imperfektiva aspekten, den har liksom två funktioner. Pågående eller upprepad handling. Ja. Ja, visst. Skillnaden är ju då att svenskan har inte en ändelse för detta. Så det är ju inte riktigt en del kanske av böjningsläran i svenskan. Men absolut, svenskan har ju möjligheter att uttrycka olika aspektförhållanden. Och det har de flesta språk. Så alltså, det är inte möjligheten att uttrycka det som saknas i språk som regel. Utan det är böjningsformer som väldigt många språk inte har för detta. Medan vissa språk har väldigt sofistikerat system för böjningsformer när det gäller aspekt. Vi har ju också det här på svenska som vi använder. Jag står och pratar, jag satt och läste. Och det där satt och läste betyder egentligen inte i första hand att jag satt, utan det betyder att jag höll på. Så att det här höll på är lite otympligt att säga. Satt, en enda stavelse, det är jättekort ord. Mycket mer bekvämt att säga, jag satt och läste. Och med det så, man kanske till och med skulle kunna komma på någon men inte faktiskt inte har suttit utan har legat på golvet eller jag vet inte vad. Jag tror inte att man tar det där med satt där på 100% i allvar alla gånger faktiskt. Utan det är det här höll på som är det primära. Och det är ju aspekt, helt klart. Sen har vi modus. Och där är inte svenskan så rik heller när det gäller modus. Och återigen, precis som när det gällde komparationen förut, så den här grundläggande formen, den normala formen, termen för den är oftast ganska okänd. Så den här grundformen av adjektiv kallas positiv. Grundformen, de former av verb som uttrycker den verkliga handlingen kallas då indikativ. Och det brukar ofta vara något som man har inte fått med sig. Medan man har hört talas om de andra här då, imperativ, konjunktiv och konditionalis. Som allesammans då uttrycker handlingar som inte är verkliga i den stund som det handlar om då. Verkliga i nuet eller verkliga i dåtiden eller verkliga i framtiden så att säga. Imperativen är ju en form som vi använder för att uppmana, ge order, göra vad vi kan för att handlingen ska bli verklig. Men vi har ju inga garantier, vi vet inte hur det kommer att gå egentligen. Så att här handlar det om en handling som inte är verklig, inte är utförd. Men som vi vill att någon annan ska utföra. Och då har vi imperativformer för detta. Sen har vi konjunktivformer i vissa språk. Svenskan är väldigt fattig. Vi har vore och vi har möjligen ginge och finge. Men inte så hemskt mycket mer. Och det handlar då om overkliga handlingar. Sånt som man kanske fantiserar om, önskar sig eller ja, reflekterar över. Så som någon slags parallell fantasivärld. Alltså det vore gott med glass. Men det är bara en fantasi just nu då. Det blir ingen glass här och nu. Men som sagt, vi har ju väldigt lite sånt här på svenska konjunktiv. Däremot så har vi då former som vi kallar konditionalis, som vi bildar med hjälpverb, skulle. Och då är det en handling som har någon form av villkor knuten till sig. Så att till exempel då jag skulle köpa en ny bil om jag vann på lotto. Till exempel. Så det här skulle köpa, det är en overklig handling. Men det är en overklig handling som man knyter då, förverkligandet av den knyter man till ett villkor. Och då använder man konditionalis. Och så här är det i teorin då. Men i svenskan så är det här ganska stökigt. Vi slarvar, eller vad vi ska kalla det. Nej, inte slarvar. Men vi använder
de få former som vi har i fler funktioner än vad terminologin egentligen säger. Så att i konjunktiv då, alltså det här man fantiserar och önskar, så kan jag ju använda konditionalis på svenska och säga då att det skulle vara gott med glass utan att nämna något villkor för det. Och det blir precis samma sak som det vore gott med glass. Man kan också använda pluskvamperfekt på svenska för att uttrycka såna här overkliga handlingar. Det hade varit gott med glass. Så svenskan är lite bångstyrig här. Så när man då ska lära sig andra språk som har väldigt mycket såna här former, konjunktiv, konditionalis och så vidare, där de har gott om former och där de använder de formerna på ett mycket disciplinerat sätt, så blir det då lite problematik när man ska översätta från svenska. För att då kan det vara så att pluskvamperfekt på svenska fungerar som en konjunktiv och ska då översättas till språket i fråga med en konjunktiv. Det funkar inte alls att översätta med pluskvamperfekt. Så att här har man då, när det gäller modus och svenskan, här har man en massa fallgropar som jag brukar kalla dem då, att man kan inte översätta våra verbformer utan att verkligen reflektera över vad man menar med de här verbformerna som vi har då. Menar man konditionalis, menar man konjunktiv eller menar man pluskvamperfekt? Det måste man tänka över innan man då översätter. Diates. Sa jag förut att det handlar om aktivum och passivum. Och aktivum är ju en sats där verbets form är den vanliga grundläggande och där subjektet i meningen är den eller det som utför handlingen. Nu valde jag här att ta en mening som kanske inte är så där jättetypiskt då, eftersom varenda bokhandel är subjektet i meningen och ju faktiskt då utför handlingen, säljer, och hennes bok är objekt i meningen, eller hur? Om man vänder på det här förhållandet och gör det som faktiskt är objektet rent innehållsmässigt. Man tar det innehållsmässiga objektet och gör det till subjekt i meningen. Då, och så byter man ändelse på verbet. På svenska är passivändelsen ett S. Vi kan även bilda passivum med hjälpverbet blir, men det låter inte så bra i den här meningen. Här låter det bättre med säljs. Så är det alltså det som semantiskt, brukar man säga, är objekt i meningen. Innehållsmässigt är objekt i meningen. Det är ju boken då, hennes bok. Då flyttar vi det till subjektposition i meningen. Och ändrar verbet till passiv form. Och så får vi då hennes bok säljs av varenda bokhandel. Det är fortfarande innehållsmässigt samma sak. Men det som var subjekt i den aktiva meningen har blivit något som brukar kallas agent i den passiva. Och agenten på svenska har prepositionen av. Och det som var objekt i den aktiva meningen har blivit subjekt i den passiva meningen. Och rent semantiskt, innehållsmässigt, så är ju hennes bok, fungerar ju innehållsmässigt som objekt. Trots att det rent grammatiskt är subjekt. Någon som rynkade på ögonbrynen. Men så komplext blir det då tyvärr. När man ställer det hela på huvudet genom att bilda passivum. Fördelen med passivum är att dels att man kan få en annan ordföljd i svenskan. Så vi använder passivum många gånger på svenska för att kunna kasta om ordföljden. Och andra språk som kan kasta om ordföljden mer fritt än vad vi kan i svenska, de behöver inte så mycket passivum. Så vissa språk har väldigt lite passivum därför att det går att kasta om orden ändå. Sen en annan anledning till att använda passivum är att i passiva satser så kan man hemlighålla, undanhålla informationen om vem det är som utför handlingen. Man kan ju till exempel då byta ut av till i där. Hennes bok säljs i varenda bokhandel. Då har vi ingen agent längre, utan då har vi en plats, ett platsadverbial, rumsadverbial. Man kan ju bara säga överallt, hennes bok säljs överallt. Då vet vi inte någonting sen. Då har vi ingen information om vem eller vad som utför den här handlingen. Och det är alltså fördelen med passiva satser. Att man kan då klara sig utan att behöva nämna den agerande personen eller det agerande subjektet
i en passiv sats. Ja, infinita former. Aj då. Det är inte mycket kvar nu, alldeles strax slut. Substantiviska former. Och här kommer vi då in på att de infinita formerna i verbsystemet, de har väldigt, väldigt stora likheter med andra ordklasser. Substantiv, adjektiv och adverb. Så att vissa såna här former är då klart substantiviska, vissa är klart adjektiviska och vissa är klart adverbiella. De där adverbiella är väldigt marginella i svenska, men i vissa andra språk så är de ganska påtagliga. Och väldigt stora likheter med substantiven har den svenska infinitiven och det så kallade verbalsubstantivet. Och det är verbalsubstantiv, det hörs ju då att man tar ett verb och bildar ett substantiv av verbet, så har man ett verbalsubstantiv. Och där har vi framförallt två ändelser på svenska. Vi har ande och vi har ing som ändelse när det gäller att bilda verbalsubstantiv. Sen kan man bilda adjektiviska former av verb. Och i svenskan kan vi bilda två saker. Vi kan bilda perfekt particip och vi kan bilda presens particip. Och här uppstår då återigen fallgrop. Därför att i svenskan så är presens participet exakt samma form som verbalsubstantivet. Så där gäller det också då att verkligen reflektera över vad är det här för en form i svenskan innan man överför den till ett annat språk. För det kan ju bli väldigt fel då om man inte har insett vilken svensk form det är man har att göra med. Och till råge på allt då så finns det då möjligheter att se de här presensparticipen också som adverbiella former. Det gör man väldigt sällan i svensk grammatik. Man bryr sig inte om att de kan fungera som adverb i en adverbial i en mening särskilt mycket, utan man kallar dem som regel fortfarande för presensparticip. Men i princip då så kan de fylla en funktion att vara kopplade till verbet i meningen. Jag tog mig kämpande mot stranden. Då är det på vilket sätt man tog sig mot stranden, nämligen på sättet kämpande. Och då har det en mer adverbiell funktion och det här spelar stor roll i vissa språk. Där man då måste ha klart för sig om det är adjektivisk funktion hos det här presensparticipet i svenskan eller om det är adverbiell funktion. Därför att det blir två helt olika saker i målspråket som man sysslar med. Ja, detta är sista bilden. Vi har också ett litet blygsamt verb, nämligen verbet är i förfluten tid var och i infinitiv vara. Som fungerar bara egentligen för att binda ihop saker. Det där verbet, en minut bara så kommer jag. Det betyder egentligen ingenting i sig det där verbet. Utan det binder ihop och det kallas för kopplarverb. Vissa språk har inte något sånt kopplarverb i presens. Ryskan och arabiskan till exempel. Då uttrycker man sig helt enkelt utan är. Och det kan man göra i svenska också. Vem där? Eller någon sån här nästa Krylbo. Inte nästa station är Krylbo, vem är där? Och sen har vi hjälpverb. Och hjälpverb av två typer. Dels för att bilda tidsformer, tempus. Och dels för att bilda såna här modala betydelser. Och då är vi tillbaka igen egentligen på det här modus. Att vi ju då nämnde att språket har ett antal modus. Och här finns det en direkt koppling till att man kan egentligen se ytterligare modus. Men de är bildade med hjälp av hjälpverb. Det här med vill gå. Jag går ju faktiskt inte. Det är inte en verklig handling. Jag går inte, men jag vill gå. Samma sak, jag måste gå. Det är heller inte någon verklig handling. Jag går inte, men jag måste gå. Så att de här modala hjälpverben då, de kan lägga en massa såna här olika typer av verklighetsaspekter. I vilket förhållande står handlingen till verkligheten? Att man får, att man måste, att man bör och så vidare och så vidare. Tack för mig. Thank you.